Marcos poäng och under tiden så ska vi titta på Oksana Skaldina. Kanske en aning favorit inför de här tävlingarna. Akrobatiska inslagen är ju helt förbjudna i, de här, i den här sporten. Men ska man säga att den då rör sig en smula mot akrobatiken? Ja, de försöker förhindra det. De tillåter så kallade preakrobatiska moment. Tillåtet med till exempel olika rullningar på golvet. Men det blir aldrig bedömt som några svårigheter, det ska man också veta. Här är det tekniken och skickligheten med redskapet som är det viktigaste. Ja, man tittar ju på kroppsteknik och handredskapsteknik. Du vet, de här kasten, de blir ju 7-8 meter höga. Ja, minst. Ja, det var en stark serie. Ja, mycket bra. Nu gör vi klart nästa. Det är vår